I den här uppgiften så ska jag bestämma konstanterna a och b. Och Det jag gör det är att jag sätter in funktionsvärdet 10 när x är lika med 0 och ser vad, vad resultatet blir. Så jag tar 10. 10 är lika med a Multiplicerat med 0 i kvadrat plus b. 0 i kvadrat är 0. Så a gånger 0 är 0 så jag får att 10 är lika med b. här Så helt plötsligt så vet jag vad b har för värde. Och så sätter jag in den andra punkten. Funktionens värde är 0 När x är lika med 5 får jag alltså a multiplicerat med 5 i kvadrat. Och b det visste jag ju var 10. Så då har jag plus 10 här det där sättet. Så 5 i kvadrat det är 25. Så jag vet då att 0 är lika med 25 stycken A plus 10. Vad jag nu gör det är att jag subtraherar 10 från båda sidor. Så då får jag att minus 10 är lika med 25 stycken A. Alltså om jag dividerar med 25 här och dividerar med 25 där så får jag att a är detsamma som minus 10. Minus 10 dividerat med 25. Och 10 dividerat med 25 det är detsamma som 0,4. Så a är då lika med minus 0,4. Så B är lika med 10 A är lika med minus 0,4. Så då skriver jag det som svar. Svar A är lika med minus 0,4 och B är lika med 10.